Jag ska lösa ekvationen, så det första jag börjar med att göra är att multiplicera båda sidorna med 100. kommer den och den att ta ut varandra och kvar på vänster sidan har jag 4x plus 18. är lika med 0,14 gånger 100 som blir 14x. och sen så subtraherar jag 4x på båda sidor. så får jag att 18 är lika med 10x. Sen dividerar jag med 10 på båda sidorna så får jag 1,8 är lika med x. Och här så sätter jag xet först. Så när jag skriver mitt svar här så blir det x lika med 1,8.